Hej hej och välkomna till en helt ny video här på min kanal. Idag, vad gör vi? Jo, vi har precis spelat lite. Och vi ska nog fortsätta spela lite. Här har vi Johan, här har vi mig, här har vi Johan. Och jag tänkte att vi skulle berätta lite om mig. Det har vi världens bästa hockeymärke, Dalen, Västerdalen. Nej. Jo, det var det bästa. Och då börjar vi med mig. Kör vi börja med då. Ni kanske fattar. Jag heter Oskar och jag är 5. Nej, jag är inte 5. Jag är 9 år. Jag är 9 år och jag spelar liksom jag spelar hockey och vi är ute, vi kommer vara ute ganska mycket. Ja, och jag är 9 år och jag Oskar och hans ett syskon, det är det jobbigaste. Nu ska jag bara prata med min kille så nu behöver inte lyssna. Hallå, vi ska inte vara i samma lag. Nej. Jo, är i samma lag. Nu ska Viggo berätta lite om sig. Ja, jag heter Viggo då. Jag är 11 år gammal. Same shit. Men han är 11 år ung. Och jag spelar innebandy. Det gör jag med förresten. Det är bra. Han spelar i, vad heter det, banor? Banor. Tyst. Nej, jag spelade i Banor IF. Mitt lilla lag, det la ner. Så jag spelar i Monsart nu, men det är ett jättebra lag. Inte. Håll käft. Det är visst. Joel stod och berättade om sig. Hej, jag är en pojk. På 12-årsåldern. Så du är 14? Nej, i 12-årsåldern om du har öron. Ja, jag är såklart en konstig, kan man säga, jag vet inte. Han är en kolla, Oskar är den vanliga. Nörden. Egentligen kan man säga att det är de som är glada som nörd, men vi säger tvärtom. Ja, men då borde vi gul också vara nörd. Ja, där fick ni en bra video. Och förresten, tyst! Glöm inte! Lämna en fet tumme upp! Tumme upp och prenumerera så hörs vi i nästa video. Tjaplasen!